Goddag! Hello and welcome Tobacco! Vi har pratat massvis om ramverk och eh, vi har pratat så pass mycket om ramverk att vi faktiskt har kommit fram till lite slutsatser. Vad kan vi dra för slutsatser av allt det här som har med ramverk att göra? Tänkte vi kan ta och snacka lite om vilka slutsatser vi kan dra av eh, våra eh, ramverk. Första slutsatsen är eh, om vi ska göra en, eh, en lite mindre webbplats eller en liten app av något slag. Så varför inte välja något av de lite lättare ramverken? Vi kanske inte behöver skjuta mygg med kanon fullständigt när vi ska göra vår webbplats. Det finns flera stycken lite mindre och lite lättare ramverk som vi kan använda oss av. Exempelvis så har vi ju HTML5 Boilerplate som i princip nästan inte egentligen skulle kunna tänkas vara ett ramverk. Vi har Tailwind CSS som hjälper mig en hel del på vägen med att mycket saker är redan färdigskrivna. Ska jag göra något lite, lite mer så kanske Twitter Bootstrap. Det är väldigt väl använt och det är det av en anledning också. Så varför inte använda något av de där ramverken? Kanske kika lite grann på hur jQuery ser ut eller något annat som man skulle kunna tänka sig använda för att hantera domen på olika sätt. Vidare så, CSS man skriver, i många fall så använder vi exempelvis LESS eller Sass så får vi en stilmall som antagligen är mycket smidigare att hålla ordning på. De flesta skulle jag nästan säga som har använt sig av SES och LAS. Eh, SES. SAS och LESS. SAS och LESS. det var svårt att uttala ihop. De flesta som använt sig av LESS eller SAS brukar faktiskt fortsätta att göra det även efteråt. Och Anledningen är helt enkelt den att LESS och SAS ger mig möjligheter att kunna göra saker och ting så mycket smidigare. Om vi tar bara en sån enkel liten grej som stöd för variabler. Det är ju en gudagåva. Hur ofta har man inte scrollat och scrollat och scrollat i sin stilmall bara för att hitta samma färg man hade på något annat ställe? Naturligtvis, om vi använder läs och SAS så lägger vi istället den här färgen i en variabel och sen så använder vi bara den variabeln. Och det gör det dessutom mycket lättare om vi ska byta färg på hela sajten också. Så det finns massvis med olika små saker som kan underlätta framtagandet av en webbsida. Exempelvis bootstrap, boilerplate, Less och sass. Det finns massvis med sådana små smidiga sätt att göra. Om det är som så att vi vill använda en mobil webbapp. Visst finns det naturligtvis utvecklingsmiljöer för att göra mobila webbappar. Vi kan installera klumpedunsen. Eh, eh, vad heter den? Eh, ja, den för iOS i alla fall. Ni vet vad det heter den. Har ja, jag tappat namnet? Ja, ah, skitsamma. Eh, man kan installera den, det programvaruutvecklingspaketet på sin Mac för att installera för sådana. Man kan installera till exempelvis något jättestort JavaScript-ramverk för att kunna utveckla Android-enheter. Eller så kan vi naturligtvis titta lite närmare på till exempel ramverk som jQuery Mobile som ger mig en väldigt mobilvänlig jag kan dessutom sno en hel del av look and feel ifrån Jquery för att få det att kännas som en Android-applikation eller för att få det att kännas som en IOS-applikation och sånt där. Vidare ska jag då lägga på lite komponenter på den här för att få det att bli ännu mer som en mobil webbapp. Om det är något större som jag ska göra om det är någon stor webbapplikation som jag ska göra så kan man ju fundera på borde det här vara native kod eller borde jag använda HTML-CSS för att göra det här. För större webbapplikationer så har man ju lite större tid att lära sig olika sätt att tillverka sidan på. Sensha Touch eller Sensha XJS som den heter nu för tiden är ett ganska bra försök att göra ett fullskaligt ramverk som hjälper till när jag vill göra större webbappar. Som vi har nämnt tidigare så om man kodar PHP för att göra webbapplikationer så har vi ju ett programvarupaket som heter Laravel som ger mig ett ganska duktigt ramverk för att utveckla saker och ting i POP. För mindre webbappar där det kanske inte är så hemskt mycket komponenter jag behöver och sådär, så kan man även där lägga ihop olika saker. Eh, lite lättare ramverk som till exempel Svelte eller Alpan som då är lite mer åt det mindre Javascriptiga hållet det kan ju också vara en lösning. Jag kan sedan bygga på de här med till exempel jQuery Mobile eller en del andra CSS och HTML-ramverk som finns där ute för att på det sättet komma fram till mitt mål. En bra grej är att läsa in sig lite på alla de här olika varianterna av ramverk som finns för Oftast så blir lösningen att man kombinerar ett par tre stycken och när man sätter ihop dem så får man det jag ville åstadkomma från början så att säga. Om vi tar stora mobilappar, om det är någonting som är specifikt riktat till Android eller iOS-enheterna som vi ska göra så är det då de större aktörerna naturligtvis som vi har att välja på. Antingen så kan vi installera Xcode heter det. Nu kommer jag på det. Xcode heter utvecklingsmiljön för att göra iOS-appar i. Native-appar för iOS i. Eh, Android Studio kommer jag på nu när jag står här. Att den heter för att göra Android-appar i. Eh, antingen kan vi köra det spåret för att få native-kod eller så kan vi exempelvis köra Sencha XJS för att få Eh, inte native-kod men en riktigt bra mobil eh, webbapp som använder sig av mobila eh, saker som till exempel, eller saker som mobila enheter förstås är på också. Då räcker det ju naturligtvis att göra en app för att kunna köra på både Android-enheter och på iOS-enheter. Eh, sådana programvarupaket innehåller i princip allt man behöver. Tänkte vi skulle ta och titta på en liten lista också över andra ramverk som finns eller inte kanske andra utan mer stora ramverk som finns och används. Det här är absolut inte någon form av topplista, även om det är lätt att få intrycket. Det här är snarare en lista över olika ramverk och ungefär hur mycket de används. Jag är ytterst osäker på mätmetoden som ligger bakom den här statistiken så ta procentsiffrorna med en nypa salt. Men till vänster i alla fall så har vi då namnen på ramverk. Asp.net som bekant är ett mycket mycket vanligt, det vågar jag mig ändå säga. Ett mycket vanligt förekommande ramverk som räknas in i den stora skalan. Ni har säkerligen hört talas om en hel drös med JavaScript-ramverk som har blivit extremt populära. Reactor Vue, Angular och annat finns på den där listan. Det finns ramverk som Laravel för POP och så vidare. Det finns massvis med olika ramverk. Det här är mer åt backhand-hållet för där får vi nästan lägga en liten distinktion också. Det finns ju ramverk som är bekant som är bra för backenden och det finns ramverk som är mer anpassade för frontenden. Så det här skulle väl nästan mer kunna ses som backhand-ramverk i ganska stor utsträckning. Om vi studsar till andra sidan av skärmen så landar vi på Front-end-ramverken. Här har vi en liten lista återigen. Det här ska heller inte ses som någon form av popularitetslista över ramverken. Eh, vi ser att ramverk som Svelte, React, Vue, Alpine ligger bra till på den här listan. Det ser lite värre ut för Angular och Ember och andra sidan på den här listan. Eh, det här är absolut inte någon topplista. Den är heller inte speciellt ny skulle jag säga. Men den ger ändå en liten, liten fingervisning om vad finns det för ramverk ute. Det här är då Frontend-ramverk i JavaScript. Inte HTML-ramverk utan det här är JavaScript-ramverk som kan användas till att göra extremt mycket saker. Men här får vi i alla fall en liten fingervisning om vad är det för ramverk som figurerar här och där. <laughs> nu börjar vi definitivt att närma oss slutet på den här genomgången av ramverk. <laughs> en ytterst normal fråga att ställa sig någonstans här är ju såklart. Hur ska jag göra för att välja ramverk? Vilket ramverk ska jag välja? Det finns många olika ramverk att välja på. Som vi, <coughs> som vi har sett så finns det ju massvis med olika ramverk att välja på. Hur väljer jag då ett av alla dessa ramverken som finns? Jag kan ge i alla fall ett litet tips på vägen. Att titta på dokumentationen är det första jag gör när jag stöter på ett nytt eh, ramverk ett nytt frontend-ramverk i HTML. Det första jag gör är att titta på dokumentationen. Hur ser dokumentationen nu? Kan jag utifrån dokumentationen använda det här ramverket på ett snabbt och smidigt sätt? Att skriva funktionaliteten för ramverket är såklart viktig. Jag skulle dock klassa rent personligen. Jag skulle dock klassa dokumentationen som ännu viktigare. Att låta mig som användare kunna läsa dokumentationen, gärna kopiera lite kod, paste in på min sida och se det funkar. Det är guld värt verkligen. Så när ni kikar igenom de olika ramverken, kolla hur dokumentationen ser ut. Dokumentationen är guld värd. Jag lovar verkligen. Ni kommer att märka att när ni grejer med ramverket sen så kommer ni att spendera 99 procent av tiden i dokumentationen. Dokumentationen kan vara jättebra och den kan vara jättedålig. Så dokumentationen är den absolut bästa kompisen ni har när ni jobbar med ett ramverk som ni inte har stött på tidigare. Sen är det heller ingen nackdel måste jag säga att använda ett ramverk som är skapligt välkänt. När ramverken kommer upp i kvalitetsnivå skapligt välkänt så får man betydligt fler träffar i Google på frågan man har. Om man snabbt inte hittar sitt svar i dokumentationen så finns det gott om forum på internetet och där kan du antagligen hitta svaret. ju mer välkänt eh, ett ramverk är, desto fler saker finns det på Google att hitta om det. Hör och häpna! Blir ni chockade? Eller hur? Nu ska jag inte prata mer om ramverk. Jag ska snart ta och eh, ge er en liten liten rundvandring i de olika ramverken som finns. Vi kan kika lite grann på några stycken av dem i alla fall. Men eh, det här får sätta punkt för den lite mer teoretiska delen i alla fall, sägs.